Hej på allihopa! Idag tänkte jag skämma ut mig så mycket det bara går. Jag var med i barnprogrammet Amigo en gång. Barnprogrammet på Barnkanalen där tre lag med två barn i varje lag ställs mot varandra och ska slåss. Ja, inte slåss, de ska svara på frågor. Den som vinner, vinner typ en resa till Paris eller en konsert eller ett popcorn, jag vet inte. 2012 var jag med Amigo. Idag tänkte jag kolla på det här tillsammans med er. För första gången på väldigt länge. Jag tänkte börja med att förklara hur det gick till när vi fick den här chansen. Jag och min kompis Arvid, vi satt hemma hos Arvid och vi hade jättetråkigt. Och på något sätt så kom vi in på ämnet Amigo och att vi vill vara med på det. Så vi skickade iväg ett mejl. Det här mejlet satt vi och skrev på i 4 timmar kanske. Och vi tog bilder på varandra, vi hade värsta fotoshooten. Och så skickade vi det i mejlet och vi skrev så här att vi höll på att trolla. Att vi var väldigt roliga och några veckor senare så fick vi ett samtal. Någon från SVT ringde oss och ställde en massa frågor. Betyder det att vi får med Amigo liksom? Det betyder det inte. De ringde och ställde frågor för de behövde veta om vi kunde någonting. För det, man behöver kunna någonting för att vara med i ett sånt här program liksom. Vi lade på och vi tänkte väl att okej, det kanske inte blir någonting med Amigo liksom. Men några veckor efter det så ringde de igen. Hej, vill du vara med Amigo? Och vi bara, hej, jag vill vara med Amigo. Det är därför jag skrev på ett mejl i typ 5-6 timmar. Så de bokade tågbiljetter åt oss. De fixade ett jättefint hotell. Alltså det var verkligen lyxhotell. Wow. Och vi åkte upp till Malmö. Och så här såg det ut. Nu är det dags för mig och Arvid att komma in i studion. Och vi går direkt vidare till lag B med Arvid och Manfred. Ja, ah, där är jag. Jag är han i blå tröja. Och titta på mig, alltså jag är titta vad liten jag är. Och vad cool jag tror jag är. Titta, byxorna sitter typ här nere. Okej, okay, Manfred, ni är bästa kompisar. Ja. Och ni gillar samma saker. Ja. Förutom en sak. Musik. Manfred, vad diggar du? Hiphop. Joe. Det där är bara pinsamt. Och Arvid, du diggar? Pop. Pop. Har du någon speciell favorit? Ja, Amy Diamond. Anna, hon är ju för söt! Det är musik, det är Arvid och Manfred! Vi spolar fram lite till första frågan. Vad kallas en tavla där konstnären har avbildat sig själv? Lag B. Porträtt. Nej men gud, titta mitt hår. Det sticker ut en grej. Alltså, mitt hår är typ... Det roliga är att jag är ganska säker att jag stod och höll på med mitt hår i typ 2 timmar. Men ändå ser det ut så här. Det behövs något mer om det. Självporträtt, ja, men det är rätt lag B. Wow. Och ni var på gång med den också, lag C. Sen var det lite fler frågor och till slut hände något väldigt konstigt för mig. Just det, precis. Det kom ut en apa. Klara, färdiga, kör! Det var kul, de ska låta som bananer också. Nej. Lag A! Zlatan. Nej, jag sa Zlatan samtidigt som dem. Fast det inte ens vad jag fick säga. Badass though! En bit i programmet så skulle jag och Arvid göra ett trolleritrick. Vi hade tränat skitmycket på det här för att, alltså hallå, vi får göra det på Barnkanalen. Kom Arvid och Manfred så kör vi igång. Det här ser jättespännande ut. Ska vi göra citronmuffins? Ja. Nej. Nej. Okay, jag är en så skojig pojke. Ja, vi ska trolla. Ni ska trolla? Mm. Ja. Du ska få skriva ditt namn. Ska ni trolla bort mig? Ja. Mm, nej. Nej. Ja. Jag ska skriva. Det är klart vi ska. Jag ska skriva ditt namn eller någonting. Vad arg jag var. Jag bara, ditt namn eller någonting. Får jag skriva vad som helst? Ja. Får jag det? Ja. Och ni får inte titta va? Nej. Jag går och visar för kameran. Mm. Bajs. Klart hon skrev det. Det är SVT Barnkanalen. Vi gick det en gång. En gång? Ja. Okej. Så. Okej, och så ska vi... Ärligt talat så är det ett ganska bra trolleritrick. Lite till här. Och så har vi ett papper här. Den här är tom. Ja. Då ska han vika in den där i. Okej. Jag viker in. En gång. Så. Jag viker in lappen i en annan lapp. Alltså vad är det som händer? Jag blir nervös. Och så tar jag den. Mm. Hon blev så rädd, förlåt. Nej, det här jag är ju sjuk. Jag håller på att kissa på mig. Ja, jag med. Och nu skär vi citron. Ja. Det här är så spännande. Och så får du kolla ifall du hittar någonting spännande här i.
Undrar vad det kan vara, hallå, jag vet inte, jag har ingen aning. Men det är ju en lapp här i. Nej. Men det är ju... Nej, det sitter lite fast. Ah. Men det är min lapp! Det är min lapp! Oh my god. Gör det. Alltså, jag ska veta hur vi gjorde det här sen. Vilken fornordisk gud sägs framkalla åska? Lag B. Tor. Orondet gick i racerfart och trolleritrick och är nu slut. Och den stora frågan vi alla ställer oss är ju vem som, hur många poäng lagen fick såklart. Lag A fick 7 poäng. Hey! Lag B fick 10 poäng. Oh! Och lag C fick 6 poäng. Vi vinner. Leder. Diskotunna! Det är såhär, de har åkt ut först. Och de är såhär jätteledsna. Och så kommer hon där bara, i våra mytomspunna diskotunna. Som det är världens bästa, roligaste grej. Det är inte alls kul att åka ut först. De gråter kanske just nu. Sackars människor. Diskotunna, vem ska åka diskotunna? De ska åka diskotunna. Nej, vilken hångrej. Alla står och pekar på dem och bara, de ska åka diskotunna. Sen var det dags för rond 2. Kamrat som ligger här. Känns det bra i gungan? Ja. Och det gäller, jag är lite nervös faktiskt, hur det här ska gå. Att suga upp bokstavsbollarna som vi har här. Sen så kommer man försöka träffa bokstavsbollarna i lådan som jag ställer här. Klara, färdiga, gunga! Nej, Manfred, du ligger i en rund... Nej, vad gör jag med livet egentligen? Det här är vad jag... Bokstavsbollarna har nu magiskt förvandlat till riktiga bokstäver. Det är helt magiskt. Bokstavsbollarna har bara så här förvandlades till stora bokstäver. Och de här bokstäverna ska vi bilda ord med nu. Och de olika färgerna ger olika poäng. Och den som får mest poäng vinner. 6, 5, 4, 7, 8. Hur kändes det där? Var det svårt? Bra. Nej. Jag bara, nej, det var inte alls svårt. Det var jättesvårt. Matilda och Lina skrev alltså ordet ben. Och det är så mycket som 4 poäng. Och Manfred och Arvid skrev oj, ordet byxa. Och det är hela 9 poäng. Okej, nu har vi alltså vunnit över de andra lagen, men nu ska vi se vad vi vinner. Vilket är inte ett bilbränsle? 1. Etanol, 2. Bensin eller 3. Masonit? Bensin. Masonit är korrekt. Arvid sa bensin. Han sa att bensin inte var ett bränsle. Piraternas dödskalleflagga. 1. Jackson 5. Nu blir jag arg på honom här framme. Jolly Roger. Eller 3. Hungry Jack. Hungry Jack. Titta på mig. Vilken sa vi nu? Nu säger vi... 2. Jolly Roger. Roger. Tror ni på den? Ja, för är det. Hur många ledamöter sitter i den svenska akademin? Förlåt, men vilken 12-åring vet det här? Ingen. 1. 18. 2. 19. Eller 3. 20. 19. Åh, det skulle vara 18! Vilket svenskt rovdjur har topsar på öronen? Manfred. 1. Björnen. 2. Lodjuret. Eller 3. Vargen. Lodjur. Lodjur är rätt! Vad kan vara både militär personal och en typ av re? 1. Tross. 2. Tromb. Eller 3. Tusch. Och det är 4. 3. Tusch. Tusch är tyvärr fel! Vad heter planeten jorden med ett annat namn? Tellus. Och sen så kommer vi ut här. Ni är jorda. Ni är hjältar. På era stolar. Sådär, nu tänker jag aldrig mer kolla på det här igen. Jo, det tänker jag. Vi vann och det är jag väldigt glad för att vi gjorde. Nu har jag skämt ut mig lite och jag hoppas att ni tyckte det var lite kul att kolla på. I så fall ger jag gärna en sån här tumme upp. Ska vi försöka ha ett litet mål idag? Vi försöker komma upp i 10 000 gemningar. Kan vi det, tror ni?
vi försöker. Jag hade ett kul lite meddelande till er också. Hela resten av veckan så kommer det komma en video på den här kanalen. För jag har lite vloggvecka thingy. Så exakt varje dag hela den här veckan så kommer det en video på den här kanalen. Jag är jättetaggad för det. Jag hoppas att ni är lite taggade också. Glöm inte att följa mig på sociala medier. Instagram, Twitter, Lavoo. Lavoo, där försöker jag chatta mig så mycket som det bara går. Så ofta jag kan gå in på den appen och så här svara på era meddelanden. Det finns en länk ner i beskrivningen ifall ni vill följa mig där. Vi ses redan imorgon då. Puss och kram. Hejdå.